En ut i lunga! Han backar! Ser vi upp på! Nedre! Jag legat honom! Fan! Skadar du på! Fan! En ut i lunga! Nedre! Dina har vi där till dig! Det är planta av! Planta av! Kan du flasha? Pocka och lunga! Han står trapp! Trapp! Flasha! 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 Det är flera säkert! En till! En Gandalf! Två skadade CV! En Gandalf! Två skadade CV! One, two, come construction. Construction right now. Bra, bra, bra! Åh, kom in vita! In i vita! Pika mot dig! Av ryggen! Bra! One more front, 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 one more front
No time, no time, no time. Nice! Woo! Han är upp, palla timer! Uppe långa, kommer bibla en. Ja. Vänta in igen. En mörka. 16 sekunder, ingen bomb! 16 sekunder, ingen bomb! Nice! Utmana inte! Nice! On le savait déjà. C'est pareil pour nous. Changer comme ça. Changer pour ça. Si c'est trop silencieux, c'est pas normal. Si c'est trop silencieux, touchez quelque part. Défoncez les questions. C'est pas le même. Dra smokare över gula sidorna så får en smoke från utan kvar som vi har. Frågan är om de vågar spela så mycket AWP alltså. Jag tror de får göra det alltså. Alltså de kan nog gå på yard i alla fall med AWP. Jag tror de kan maxa CV och sånt typ. Alltså typ det här T-spår nu, tacka på gula böger, hålla på och böger sig. Ja, det kommer ganska bra. Det har inte blivit att lägga back när vi går upp. Det är ju från en för där. När du håller jag vill se det. Om jag backar ner, då måste du hålla under loft direkt. Alltså. Men vi har flashen med in. Och så har vi en delen. Kan vi där? Kan han vara en till dig? Nice! Bra boys!